Då ska vi ta och titta på vad motsvarar förändringsfaktor 0,80. 0,80, om jag gör om det till procent, så får jag det till 80 procentenheter. Jag drar bort det jag alltid börjar med, som är 100 procentenheter. Så får jag 80 minus 100, det är minus 20 procentenheter. Så svar, det här minustecknet talar om att det är en minskning. Med 20 procentenheter.